Nej, jag ger inte upp. Aldrig mer ska du höra ifrån mig. Så klingade orden i telefon. Han väntade nog att jag skulle bita till eller ryta ifrån. Och jag antar att han var ifrån sig. En ilsken svordom sen la han på. Han tyckte att jag var en drulle. Och jag antar han får tycka så. För i min bok så liknar jag honom vid en korp som följer östan vindens sus, som aldrig landar ner vid en stuga eller torp, för han söker ljus. Nej, jag ger inte upp. En lurig faxen, en nattram, ger ett namn för honom. En trasig människa som skulle lura själar, sticka ifrån. Är du ej alert, är du långsam, så kan du råka ut en gång. Det är han som är en drulle, en man så svår att tycka om. Men jag ger inte upp. En korp som stulit en nattram, som aldrig finner någon själslig i ro. På bänken med kebabrulle, jag försöker honom nå. För jag ger inte upp. Greppar stilla din arm och tänker bygga en bro. Om hopplösheten kunde ersättas av hopp och tro. Ja, i min bok så liknar jag honom vid en korp som följer östan vindens sus, som aldrig landar men som ändå hyser hopp att möta ett ljus, att få möta ljus. Nej, jag ger inte upp. För se, inte är du någon nattram. Det ska jag aldrig mer kalla dig. Så om du tar mig på orden, behöver ej förklara för mig. All egoismen den försvann den dagen du sa du ångrar dig. Från kinderna tårarna rann. Det kändes som en helt ärlig grej. Värmen inom dig, den tina upp isen tänka sig. Men jag tycker nog att du borde säga ett förlåt till mig. För jag har redan förlåtit dig.